Hej och välkomna till Moderna Museet i Stockholm och dagens soffvisning. Vi sänder live på Facebook på torsdagar klockan 12. Och jag som är bakom kameran tillsammans med Stefan som filmar, jag heter Helena. Och vi befinner oss i utställningen i Lady Barclays salong tillsammans med Anna Tellgren som har kurerat utställningen. Och som idag ska ge oss en visning av fotografen Ferdinand Flodin. Och har ni några frågor så får ni gärna ställa dem i kommentarsfältet så svarar vi på dem under, om vi kan, eller efter sändningen. Så varsågod, Anna. Tack Helena. Jag heter alltså Anna Tellgren och är intendent på Moderna Museet och har ansvar för vår fantastiska fotografisamling. Och jag ska prata om Ferdinand Flodin idag, som är en av många fotografer i utställningen i Lady Barclays salong, konst och fotografi runt 1900. Och så ska jag påminna om också, har jag lovat, att om ni har frågor så har ni möjlighet att ställa dem i kommentarsfältet under tiden eller efteråt. Till mig så ska jag försöka svara på dem. Den här utställningen handlar om eller fokuserar på en period inom fotografin som kallas för piktorialismen. Den enda ismen inom fotografin och fotograferna som var som ägnade sig åt den här stilen, de ville att fotografi skulle bli konst. De ville att fotografin skulle närma sig de andra sköna konsterna som måleri, grafik och teckning. Den här perioden inleds i slutet på 1800-talet och pågår fram till första världskriget ungefär. Men det finns utövare ända in i 20- och 30-talen. Det här var en internationell konstfotoströmning. Det fanns framstående utövare i USA, men även i många andra europeiska länder. Och så småningom så kom stilen även till Norden och till Sverige. Och vi hade ett antal väldigt skickliga fotografer som var piktorialister. De var ju inspirerade av det som hände runt omkring, som impressionism, naturalism, symbolism och andra konstarter helt enkelt. Ferdinand Flodin hade ett ganska spännande liv. När han var en av de stora porträttfotograferna i Stockholm. Men innan dess, så i 20-årsåldern, så flyttade han till USA och hade under många år en studio utanför Boston där han blev väldigt framgångsrik. Han gifte sig, bildade familj. Men 1899 så återvände han tillsammans med sin familj till Stockholm. Blev snabbt en av de mest anlitade porträttfotograferna. Och hade en stor studio dit många av tidens mest kända personer kom för att få sitt porträtt. Skådespelare, konstnärer, politiker och andra. Och här har vi ett av många underbara porträtt av Ferdinand Flodin. Det som är lite speciellt för piktorialisten, eller hur man känner igen deras fotografier, det är att det ofta är lite... Man arbetar med många olika tekniker. Det finns ofta ett soft fokus eller mjuk oskärpa som man pratade om. Och man prövade många olika tekniker som gummitryck och platinotyper och andra. Och på något sätt så ville man då nästan måla på fotopappret och förändra och göra om. Och det gör att om man använder sig ofta av många olika sorters papper med olika graderingar som gör att deras fotografier närmar sig grafiken och teckningen. Det finns väldigt släktskap mellan de här olika teknikerna. Här har vi då det här utsökta porträttet som är ganska stort i formatet. Och det föreställer Pauline Brunius som vid tiden var en väldigt känd skådespelerska. Men hon var även teaterchef och dramatiker. Och hon var faktiskt den första kvinnliga chefen för Dramaten, vilket hon var under 10 år, från 1938 till 1948, alltså under de här lite turbulenta åren runt andra världskriget. Men hon hade då innan dess en lång karriär som skådespelare bakom sig. Och här ser vi henne i rollen som Jeanne d'Arc i ett skådespel från 1914.
Och tittar man lite närmare här så ser man ju att hon är klädd i en rustning, hon har ber och hon riktade blicken uppåt. Och Ferdinand Flodin skrev också väldigt mycket. Han var aktiv i föreningslivet, i Svenska Fotografers Förbund och annat, och skrev mycket artiklar. Och han skrev även om att fotografera sceniska artister. Och då pratade han mycket om ljussättningen som naturligtvis var viktig, men också sminkningen. För skådespelarna vid den här tiden var ju ofta väldigt hårt sminkade. Och det blev ju inte alltid bra då i porträtten. På något sätt så försökte han få fram människan, men det är ju inte Pauline han har porträtterat här, utan det är ju henne som i rollen som Jeanne d'Arc. Så det ska ju liksom komma fram i de här porträtten. Han jobbade också mycket med bakgrunderna och försökte få dem att bli lite levande. Vid den här tiden så hade man ju lämnat, alltså de tidiga porträttfotografierna, eller studierna, där hade man ju målade bakgrunder, mycket rekvisita. Men det försvann så småningom och det skulle vara lite enklare och renare. Men Ferdinand Flodin jobbade mycket med sina bilder med bakgrunder också för att liksom lyfta fram personernas personlighet, skulle man kunna säga, på ett uttrycksfullt sätt. Bredvid här sitter ett annat magnifikt porträtt av Ferdinand Flodin av en ung flicka. Och han var en av de första barnfotograferna också. Och skrev en hel del om det och pratade och liksom försökte ge råd hur man skulle få barnen att slappna av när de kom till studion. För det är ju inte alltid så lätt att få barnen att kunna liksom slappna av och vara stilla inför tagningsögonblicket. Men det var också en av hans specialiteter. Han har tagit många barnporträtt genom sin karriär. Man kan säga att han hade sin höjdpunkt eller mest aktiva period under 20- och 30-talen. Och vi har en stor mängd porträtt av honom i samlingen. Och här kan ni se bara ett litet urval av de många intressanta porträtt av tidens mer eller mindre kända personer. Bland annat var naturligtvis den unga Greta Garbo på besök i Ferdinand Flodins omtalade studio. Ett utsökt porträtt även av Greta. Ja, jag undrar, är det kanske så att någon har någon fråga så här nu när vi har kommit en liten bit och tittat på lite fler lite porträtt? Ja, vi har inte fått några frågor, men däremot skriver Elisabeth här, intressant, varken hört talas om honom eller tekniken. Nej, det är ju så att den här perioden inom fotohistorien, piktorialismen, är lite okänd. Efter piktorialismen så kommer ju den nya sakligheten och det här lite moderna samhället och slår ut mycket av de här fotograferna som, eller den här stilen kan man säga, där man ju, som jag nämnde tidigare, jobbade lite mer med det romantiska och softfokus. Det blev helt enkelt inte modernt längre. Men det som är lite intressant tycker jag med den här perioden, det är ju att den är så internationell, att många av de svenska fotograferna som var aktiva hade mycket internationella kontakter. Man ställde ut tillsammans och det var som ett community där man diskuterade olika tekniker. Man diskuterade hur bilderna skulle se ut och så vidare. Så det finns en väldigt intressant material att fördjupa sig i om man är intresserad av den här perioden. I vår samling så har ju vi väldigt mycket av de piktorialistiska fotograferna. Och det beror lite på att vi har Helmer Bäckströms samling här. Och Helmer Bäckström var också väldigt aktiv i föreningslivet, precis som Ferdinand Flodin. Och samlade sina vänner, kan man säga. Jag tänkte här fick vi en fråga, ja, förlåt. Lina frågar, var fick Ferdinand sin inspiration från? Och det är en väldigt bra fråga. Jag tror att han fick sin inspiration från de som han träffade. De människorna som kom till hans ateljé. Han hade ju en av de största och mest framgångsrika ateljéerna. Och det kom, och att arbetet inspirerade honom. Sen var han ju väldigt, han var också intresserad av fotohistoria. Hade en samling med äldre fotografi. Så jag tror också att han fick inspiration från de äldre, från tidigare fotografer helt enkelt. Och just att han var så tekniskt skicklig. Han var intresserad av teknik och utvecklade det i sitt fotograferande, i sitt skapande när han jobbade med sina
framförallt sina porträtt. Men han gjorde ju även annat, så jag tänkte att vi skulle gå och titta på ytterligare. Han gjorde stadsvyer från Stockholm och annat. Och här har vi en väldigt vacker vy här över Skeppsholmen. Eller utsikt mot Skeppsholmen. Det står i titeln här att det är från mitt fönster. Så från sin ateljé så kunde han se ut över Skeppsholmen, där vi ju befinner oss just nu. Moderna museet ligger ju på Skeppsholmen. Så att jag vill uppmana er att komma hit till utställningen och se nästan 300 fotografier och målningar som ingår i Lady Barclays salong. Så välkomna hit. Jag tänkte bara fråga, kan han också ha inspirerats av måleri, tror du? Att han tittade på konstnärer som vi har i utställningen? Absolut, det tror jag. Så, och som jag sa inledningsvis, hela den här stilen var ju väldigt inspirerad av måleriet. Så det är det vi lyfter fram i utställningen här, att vi också visar måleri från tiden som vi har lånat in från Nationalmuseum med Gustav Fjestad och Anna Boberg och andra fantastiska konstnärer. Så det finns ju en koppling här som är väldigt tydlig mellan fotografin och måleriet. Så det är lite poängen med utställningen, att visa fram det här släktskapet som fanns under den här tiden i början på 1900-talet. Vi hade en fråga till här av Staffan som frågar, ägnade sig de svenska pikturalisterna sig främst åt porträtt? Man kan säga så här, att när det gäller pikturalismen så var ju porträttet ett av de tydligaste motiven. Men det finns också mycket landskapsfotografi, stadsvyer. Ett annat tema som kommer upp är dans, mycket dansfotografi också. Och det hängde ju naturligtvis ihop med porträttfotografin, kan man ju säga, att många av de kända dansarna och skådespelarna kom. Men dansen är ett tydligt tema som faktiskt kommer fram här i utställningen, som är väldigt intressant, tycker jag. Nakenfotografi också naturligtvis, eller att man gjorde olika typer av nakenstudier som då byggde på olika teman ur konsthistorien. Sen frågar Annika här, vilka fotografer tog efter? Hon nämner Agnes Andersson från Hälsingland som var fotograf, men hon vet inte om hon höll på just med det pikturalistiska. Men man kan väl säga så här, att det här är en stil som finns kvar i fotohistorien ända in i 30-talet, framförallt inom porträttfotografin. Så det är ju förstås så att många av de fotografer som fanns ute i landet, de tittade ju naturligtvis på det som de stora kända fotograferna gjorde, som publicerades i tidningar och tidskrifter, och även som ställde ut på olika typer av utställningar. Så att jag kan mycket väl tänka mig att det här lite med soft fokus, det var ju någonting som naturligtvis fungerade väldigt väl när det gällde porträtten. Sen är det internationella tittare som vill att vi ska ta det på engelska också. Men det får vi göra en annan gång. Ja, det får vi göra en annan gång. Men vi kommer ju kunna lägga ut saker på engelska också, naturligtvis. Och det är ju så att det här är en internationell konstfotoströmning. Så att det finns mycket, många kopplingar där mellan Sverige, Norden och övriga världen när det gäller pikturalismen, som är väldigt intressant. Tusen tack. Ja, tack. Och återigen då, välkomna till Skeppsholmen och till utställningen.